Tyvärr så förlorar vi med många bollar, men det var ändå kul att komma in och att få spela med de äldre gubbarna. Du är senior igen. Hur känns det? Det känns kul och kul och spännande att få spela med de äldre och att man får lära och spela med sina förebilder. Med Stefan och tack med alla andra. Ni har en match kvar idag. Hur ser du på den? Ja, vi får ju försöka lära om på det bästa sätt och försöka ta det på bästa sätt.